På bussen kunde jag se rakt igenom foten på en kvinna. Jag såg en trottoar och jag såg bilar rulla förbi på hennes fot. Men då jag tittade efter lite noggrannare såg jag trafiken utanför speglades på en glasruta vid hennes fötter. Det visste hon inte, men jag såg det. Dörrarna öppnades och så luktade det piss. Men det var inte en katt som missat sin låda, utan en nödig människa på väg någonstans. Och därför fick hissen fungera som en toalett. Jag tänker ofta på varför människor och djur drabbas av cancer. Det kanske hände något med oss och djuren när vi hoppade ned från träden miljoner år sedan för att kunna fortsätta leva fast på marken. Frukten kanske tog slut av någon anledning och då började man leta efter mat på marken. Hur man hinner kissa under några sekunder innan hissen stannar begriper då inte jag. Någon våt fläck fanns inte på golvet. Det var i övrigt rent. Vad människor åt den första tiden på marken är det väl ingen som vet. Men det var väl olika saker som fanns på marken och även döda djur. När sedan människan skapat vapen började jakten på olika djur. Jag tycker det är helt otroligt om cancern spridit sig genetiskt från människa till människa i miljoner år. Men vem vet? Det kanske är så. Hur många människor på jorden som dött i cancer är det väl ingen som vet. Men det rör sig om miljarder skulle jag tro. En kvinna sitter på en bänk och tittar i mobilen och håller den väldigt nära ansiktet. Då hon tittar upp ser jag att hon är blind på ena ögat. De tunga bussarnas hjul har skapat en asfaltås vid en hållplats. Det känns som att gå över ett berg när jag ska åka en bit. En annan något äldre kvinna har ett kryss i silver i örat. Troligen även i det andra med. Alltså är en cancersjukdom avsevärt farligare än dagens covid-19. Och så säger jag, det står utfart ovanför en port. Så tänker jag, tur att ljudet och doften inte går inåt istället. Tack för att ni lyssnar på mina texter. Jag heter Halldor Paulsson. Hej då!